Hejsan, hejsan. Här kommer en genomgång på grunderna i procent. Och det här är ju någonting som ni har hört en del om förut. Frågan är hur mycket som sitter. Dock vill jag inleda med, här har vi ju ett utmärkt till tillfälle där ni vet ni ska kunna relatera matematiken och känna till dess nytta för samhället och historiskt och sådär. Att procent var någonting som började användas under den tiden som man kallar för antiken då. Det var ju typ runt omkring Jesu födelse där, 700 år före och 400 år efter. Och ni vet, det var ju romarna, jag klistrar in en bild här på typ romare. Det var ju de som inte var så snälla mot Jesus och som hade sina Julius Caesar och de där. De var ju väldigt förtjusta i olika ekonomiska system och det var de som började använda procent just för att fixa det här med skatten eftersom de hade så mycket krig överallt. Ni vet det här stora, stora romarriket, de hade ju gått in och erövrat en väldigt stor del av Europa där och även Afrika. Och det behövdes det ju pengar för och då måste man ta ut skatt och då kom man på det att man fick betala en viss andel i skatt. 5 av 100 guldmynt till vissa och 1 av 100 guldmynt till andra. Och procentum kallar de det, för centum betyder 100 då. Så 5 procentum eller 1 procentum fick man betala i skatt. Och det här levde kvar, så även efter att romarriket gick under på 1400-talet så började man istället skriva med en sån här liten ring över, där ser ni, som ett P, egentligen är det över C tror jag, det hoppas snett där. Men på 1600-talet då dumpar man P och så blev det bara 2 stycken såna där ringar över varann. Vilket sen då utvecklades till vår moderna procenttecken. Och det här är ju någonting som har levt kvar än idag naturligtvis. Så är ett jätteviktigt sätt att räkna då. Tittar vi på hur vi jobbar med procent idag. Så pratar vi ju om att man har som en procentform. Och ni känner igen, vi jobbar ju med bråkform och decimalform nyligen här. Till exempel 500 delar kunde man ju skriva antingen så här eller så här. Och då lägger vi till procentformen. Och även det här är ju ett sätt för er att visa att ni kan jobba med olika representationer och kunna arbeta med tal och så vidare. Och så lägger jag faktiskt till potensformen där också. För det är ju faktiskt som en fjärde form som man kan jobba med. Om ni minns här att upphöjt till -2 innebär att det är 100 delar vi jobbar med. Och våra grundtyper av procentproblem är 3 stycken. Och det är antingen så har man i frågan hur många procent av någonting. Och då kallar man det för att det är en sån här att det är andelen som man söker. Och har vi själva procenten i uppgiften, då kommer ju inte svaret innehålla procent, utan när det är till exempel 30% av 50 kronor, då kommer ju svaret också bli i kronor. Om det däremot är en fråga som är ställd på ett sådant sätt, hur många procent utgör 15 av 50, då ska ju svaret innehålla ett procenttecken. Då blir det ju ingen annan enhet där, utan då svarar man ju i andelen procent. Och det som man kanske gör minst, det är ju ifall att man vet att till exempel 30% av något är 15, hur mycket hade man då från början? Och då kommer ju svaret ha samma enhet som det här 15 då, då kommer ju inte svaret vara i procent. Så vi tittar på hur vi löser de där 3. Om vi börjar, ja då kan jag ju kalla dem för 1 och 2 och 3, det hade jag ju kunnat skriva upp. Så vi börjar med ettan där. Hur mycket är 30% av 50? Och då, mina vänner, var det så här att man skulle ju göra om till decimalform.
Och 30% betyder 30 hundradelar. Hur skriver man 30 hundradelar? Jo, det var ju så där. Där hade vi ju tiondel, där har vi hundradel. Det där är 0,30 blir ju 30 hundradelar. Så minnesregeln där, om jag skriver in så här, det är ju alltid att man tar delen multiplicerat med decimalformen. Så. Och vill man slå det där i miniräknaren så går man ju fram att svaret är 15. Har vi version 2 här, där vi söker procentsatsen. Då vill vi ju veta hur mycket 15 av 50, och då var det division som vi använde på detta vis. Och minnesregeln där, det är ju delen dividerat med det hela, eller det vi hade från början, det totala. Så delen vi är intresserade av, 15, av det totala, det man hade från början. Och det där blir då 0,3. Och det är ju i decimalform, så här omvandlar man ju alltid till 30%. 0,3, man kan ju sätta på en nolla efter om man känner sig bekvämare med det. Och den tredje varianten, den som kanske är lurigast. Se vad jag har min markör där. Så. Då kan man ju säga att egentligen det vi vill, vi vet att 0,3 gånger någonting här ska bli 15. Vad är då det där någonting? Och notera nu gör jag inget likhetstecken. Nåd er om ni gör likhetstecken. Jag gör en sån här pil här medför. Aldrig likhetstecken mellan sånt som inte är lika med. Deal. Och skulle ni få hjärnsläpp på det här? Ni vet att det är division. Det hoppas jag ni kan räkna ut. Och får ni hjärnsläpp så testa båda varianterna. För det är ju nästan alltid så bara att gör man rätt får man ett rimligt svar och inte annars om man råkar vända på det. För minnesregeln här, det är att man tar andelen och dividerar med decimalformen. Testa och dividera 0,3 med 15. Det blir något så pyttelitet så det blir fullkomligt orimligt svar. Och då får vi 50. Ja, i vanliga fall så drar man väl fram sin miniräknare och för de där beräkningarna. Men det jag vill att ni även ska ha med er från det här, det är att det är faktiskt rätt många procentberäkningar som man kan göra lite klurigt med hjälp av huvudräkning. Oj. Så tar ni till exempel i den första här. Så den kan man ju tänka, oj, det där går inte med huvudräkning. Men 0,30, det är ju faktiskt 3 tiondelar. 30 hundradelar är ju 3 tiondelar. Och vad är en tiondel utav 50? Ja, det är ju 5. Så då har vi 3 femmor. Ja, det är klart det blir 15. Så den går att räkna med huvudräkning ganska lätt. 15 delat på 50. Ja, den kanske inte heller känns så lätt först. Men 50, ta 50 gånger 2 så får ni 100. Då har ni liksom förlängt. Så då förlänger man 15 med 2 också. Så man, det är ju som man tar och multiplicerar med 2 på både i täljare och nämnare. Då får ni att det är samma sak som 30 hundradelar. 30 hundradelar. Ja, det är ju det som står här. Alltså 30%. Och faktiskt även den här går att räkna med huvudräkning för 15 delat på en tiondel. Det är ju faktiskt 150. Kollar vi ju lite på i förra kapitlet. Men nu skulle man ju dela i 3 tiondelar så då blir det ju en tredjedel av 150 som alltså är 50.
Så procent brukar funka ganska bra. Tänk efter, vad är 10%, vad är 5% och vad är 1%, så brukar man kunna klura ut det. Så det var den första genomgången på procent. Det finns ett test på Elites där ni får träna mer på just procent med huvudräkning.